Så, vi tänkte börja med något som låter så sexigt som definitions. Ja. Har vi döpt det här till, och det handlar väl egentligen, alltså tittar man på kursnamnet Configuration Management for DevOps. Vi kan väl diskutera lite det kursnamnet sen, men, ja. Men det är ju två begrepp där, i alla fall, Configuration Management och DevOps. DevOps har ni ju säkert stött på i många sammanhang och vi har sådär, men vi har väl aldrig riktigt pratat om vad det innebär eller vad jag det är. Jag pratade lite kort om det på någon introduktion jag hade för i ettan. Men där var det nog lite över era huvuden och det har hänt en hel del på de här två åren. Så att, och det är väl vårt mål att genomsyra programmet med egentligen det här. Sen så är det ju en ganska tung del på ren utveckling också, vilket är naturligt. Ja. Så det är egentligen, ja, pling. om det är den här delen eller den här definitionen, så har vi delat upp i liksom de här två olika DevOps. Vad är det? Hur kom det till? Vad kommer det ifrån? Vad har det för historia? Lite också, ja, you and DevOps, vad vi kallat det. Alltså, hur är er roll? Ja. Är ni DevOpsare eller hur funkar det? Kan man det vara DevOpsare? Ja, det är väl det som är egentligen den stora frågan. Ja. Configuration Management är ju ett ganska känt begrepp om man tittar på mjukvaruarkitektur och tittar egentligen i den delen. Vi försöker ju då ha ett fokus utifrån systemadministration och faktiskt lyfta in delar som finns i mjukvaruutvecklingen och även hur man då använder det inom systemadministration och därför blir infrastructure as code ett bra ord. Att man helt enkelt jobbar med sin infrastruktur, sina konfigurationer som kod som man kan hantera ute med alla. Det här är ju en jättestor kulturförändring för de som kommer från OPS, såklart. Så de har ju en resa att gå där. Där man säkert alltid har haft sina små skript som har körts och sådär, men det har liksom inte funnits en kontinuitet i det, utan det har varit lite ad hoc. Men sen kör jag ditt skript, det är jättebra, modda det lite, och sen så när du kör det så händer någonting och när jag kör det händer något annat. Så har vi två servrar som borde se likadana ut, men som skiljer sig. Ja. Så har vi tänkt att lägga upp den här lilla, vi får se hur länge det tar. Ja. Jag börjar lite sådär högtravande med någon sån här gamla visdomsord från 1967. Det är alltid akademiskt rätt att ha lite sådana här snygga. Conway's Law kallar man det. Conway var en, nu kommer jag inte ihåg vad han hette i förnamn, men det var en programmerare helt enkelt. Som myntade det där uttrycket då, eller organizations which design system are constrained to produce design which are copies of the communication structure of these organizations. Alltså att en organisations kommunikation återspeglar sig faktiskt i den mjukvaruprodukten som levereras. Att man hittar liksom kopplingar mellan organisationen och faktiskt det resultatet man har. Vilket på något sätt är väl en sanning, eller egentligen det som genomsyrar hela den här reaktionen med DevOps-grejer, att vi måste börja titta på andra saker än bara vilket språk vi använder och hur duktiga våra programmerare är, eller hur mycket apptid vi har på våra servrar, utan att det rör sig faktiskt om lite fler saker. Jag menar att nyckeln också handlar lite om kommunikation. Och det är innan man kanske inte sätter. Man ser det med ett och nollor kanske när det gäller programmen. Ja. Det är mycket kommunikation mellan människor som måste funka. Och eller att man har en ganska tydlig uppdelning mellan team. Att man har utvecklingsteamet, man har driftteamet, man har säljteamet och sådana saker. Och sen så hoppar projektet i en slags vattenfallsmodell. Projektet släpper vidare mellan de olika. Och framförallt så upptäcker man väl det här, eller reaktionerna kommer mycket om man pratar webbföretag, i och med att det har på något sätt förändrat lite om man tittar på traditionell mjukvaruutveckling. Alltså vi har ett helt annat medie och leverera mjukvaran i. Vill ha mer changeability, alltså möjlighet att förändra och snabbare iterationer och sådana saker. Jag tror också att det var där först som utvecklarna fick en chans att börja kunna också inte sätta upp miljö, men det var så lätt. Man skaffade antingen ett webbhotell var det väl för, eller man hade någon molnlösning och det var rätt så lätt att få dit koden och köra den. Man behövde inte ha sin operations, så då började man fundera lite på
hur vi vill att drifta och köra. Ja, dels har det kommit så. Det har väl kommit egentligen lite från båda hållen. Bra. Så det, vi återkommer väl lite till det. Men, man kan väl dela upp det i lite olika. Alltså, problem. Folk är ju alltid problem. Det är alltid problem med folk. Och det är väl en ganska tydlig punkt här. Alltså kommunikation, som du sa. Man är uppdelad i olika silos med olika kulturer. Man har olika mål med sina olika team, så att säga. Och, ja, de nere på utvecklingsavdelningen, de fattar ju ingenting. Och tvärtom. Nej, men det är så att de har olika mål, de har olika fokuspunkter liksom. Ja, precis. Så det har ju ofta ställt till problem i en utvecklingsfas av mjukvara. Processer likadant. Ni har ju pratat mycket processmodeller, kan jag tänka mig, med vattenfallsmodellen och problem med det agila sättet och sådana saker. Och där handlar det ju när man utvecklar mjukvara att kunna hantera changeability, alltså förmågan att kunna ändra, lägga till nya saker, dra tillbaka, att snabbt kunna ha det där. Man har jobbat mycket med manuella då, arbetssätt som tar tid, jag måste vänta på den och den processen måste ske innan det här, och att man får då flaskhalsar i sitt flow helt enkelt. Och det där vill man ju på något sätt jobba bort. Likadant med teknologi. Det är ju också ett problem. Vi har något som kallas för drifting service. Att vi egentligen, det här vi sa, att någon sitter och modifierar lite på den servern och någon modifierar där. Helt plötsligt har vi två olika servrar som borde vara en Apache webbserver och fungera på samma sätt. Ja. Så när vi ska plocka bort den andra så får vi helt enkelt problem, för de är specialanpassade för de ad hoc-lösningarna. Ja, man hittade någon liten, något problem med någonting. Man löste det, men man uppdaterade inte arbetsflödet för hur vi sätter upp en ny. Nej, precis. Man kan inte göra det reparativt, så att Nej, säga. Man kan inte återskapa och få samma. Vilket är en stor nyckel när vi kommer till configuration management. Sen det här klassiska då, att jag och utvecklarna, det funkar ju alltid på utvecklarnas maskiner. Det märker vi ju bara. Det märker vi ju bara vid en examination liksom. Ja. Även om man kör till och med Vagrant och sådär, så kan man ju få problem att den funkar på min. Men så. Alltså sådana saker, det blir ju ett stopp i flödet i projektet när sådana saker. Man sitter i olika miljöer, olika environments. Vi har utvecklingsenvironment, vi har en testenvironment, vi har en staging, vi har en production. Och de ska ju egentligen vara så lika som möjligt, och helst för att undvika sådana här problem. Vilket gör att vi får en slö leverans. Delayer, och vi introducerar säkert buggar också som kommer ut i produktion och sådana saker. Så det finns ju, alltså det finns ju mängder av olika problem med mjukvara, framförallt webbaserad, och det här vill man ju försöka råda bort. Jag menar, man ser ju problem här inom alla de silosarna finns, alltså som de vill göra förändring, både för utvecklare och för operations, men även för ledningen, kanske för företaget och de delarna. Det finns ju fördelar med att göra förändringar här, man vill ju någonting, men att komma dit är ju, Pling! Här är ju en klassisk bild, och jag försökte ha den till den här med problemet med folk. Man pratar om det här wall of confusion. Alltså, det typiska är att vi har en utvecklare som liksom, den vill kunna förändra enkelt, kunna göra uppdateringar i sin mjukvara, kunna ta bort features, lägga till features, skriver sin kod, funkar bra på sin maskin, kastar över muren till operations som då vill ha stabilitet, så lite förändringar som möjligt. Vill ha sin uptime och hålla systemen säkra och bra, och då vill man helst inte behöva göra om. Vill inte uppdatera nya versioner av applikationsplattformar eller operativsystem och sådana saker, utan att det blir en större process. Och det här har väl varit det klassiska problemet i många fall när man har jobbat, att man har liksom en mur emellan de här två olika grupperna, eller vad vi ska säga. Sen så är ju dev är ju en bred grupp, det kan ju innehålla mycket och likadant. Ja, men det här är väl egentligen den klassiska problembilden då, att man har skickat över kod och man har konflikter mellan de här två. Och det är ju just det, utvecklare belönas för möjlighet att kunna förändra. Ops-personer för stabilitet och uptime, det är två särintressen kanske i det här fallet. Ihop, liksom. Nej. Och sen har man ju då en management eller andra i organisationen som naturligtvis vill ha både och. Ja.
Att vi vill ju såklart ha både möjlighet att kunna förändra vår mjukvara och kunna få ut nya features på ett snabbt och smidigt sätt. Och, eller bugfixar eller vad det kan vara. Och även ha en stabilitet och att ingenting ligger nere. Mm. Pling. Och man får ju oftast det problemet då att ja, okej, man har sin release. Sen så upptäcker man att kanske en av webbservrarna får en jättehög last på sig. Så vem skyller man på då? Utvecklarna säger ju, ja nej men det funkar på min maskin, det är inga problem med min kod. Och uppsarna säger, ja men servern funkar jättebra, det är koden som är problem. Mm. Och sen har man helt plötsligt en konflikt där och det är ju inte särskilt sunt i ett projekt där man på något sätt ska jobba mot samma mål. Mm. Och jag skulle kunna tänka mig att den här verkligheten finns i många organisationer idag. Vi hade ju på den konferensen vi var på, så var det bland annat, var det försvarets materiell, vad är de heter? Som har hand om materiell inom försvaret. MIL, heter de det? Nej, nej, MIL är väl, ja, strunt samma. De har hand om alla prylar liksom som försvaret använder. Och de sa, det här är ju jätteproblem, de levererar ju fortfarande mjukvara ibland på CD. Som åker ut till kompanier för att där har vi manualer och annat. Liksom. Och, ja, där kan man förstå att de har en bra bit att gå fortfarande. Mm, mm. Hon var väl lite avundsjuk och så presenterade på de andra som hade kommit rätt mycket längre. Jo, precis. Hur som helst, det här är ju ett problem och problem är ju till för att lösas. Och tittar man på själva DevOps som begrepp så ska man väl mer se det som en reaktion egentligen på de här typerna av problem. Alltså, det startade egentligen mycket med det var en person, nu kommer jag inte riktigt ihåg, men kring 2008 tror jag man nämnde begreppet DevOps första gången. Och då var det en från OPS-sidan som liksom insåg att ja, men de här utvecklarna har ju ganska intressanta arbetssätt för att jobba med. Det skulle vara ganska bra om vi också kunde utnyttja dem. Man kanske stod kvar i en mer vattenfallsmodell där, medan utvecklarna då hade en mer agil eller lean process. Mm. Det är väl agilt, det är väl en underrubrik till lean där. Mm. Ja, det kan ni säkert mer än vad vi kan. hur som helst. Och i samband då med att webben, liksom webbapplikationer eller större skalbara webbapplikationer slår igenom där man får krav på hög tillgänglighet, frekventa uppdateringar, och det då gör att man får många tendenser som har möjlighet att liksom göra instabila system, så var det ju någonting som man liksom behövde jobba med. Och det här problemet började diskuteras lite i mindre community, vilket gjorde att man började liksom samla ihop folk som hade liknande tankar om det här. Naturligtvis så började man inom företagen jobba och göra egna lösningar för det här, och man började dela helt enkelt idéer och helt enkelt ett litet community som började skapas kring det här. Och det som egentligen var startskottet var väl där egentligen 2009 då i Belgien. Man hade en liten konferens som heter DevOps Day, så det blev väldigt stort intresse kring den där. Det var väldigt många som insåg de här problemen, hade de här. Då kanske, jag tror att det första så kallade man det Agile System Administration. Eller någonting sånt där då, istället för DevOps, men att man sen började använda hashtaggen DevOps. Ja, där var det ju mer nästan som ett yrke, eller en person kanske tanke, men det gick väl ifrån det att det var en kulturförändring som var tvungen att... Vi kommer lite till det sen, men att ja, det här samlades ju folk som insåg det här problemet och de jobbade på lösningar på olika sätt, så att säga, och började. Så det där blev ju liksom grunden för själva communityt som nu har vuxit sig ganska stort. Och precis som du sa, ja, det handlar ju då om förståelsen där, med hur man kan egentligen få förståelse mellan de här två olika grupperna. Att faktiskt OPS-folket börja använda tekniker som används inom mjukvaruutveckling. Och samtidigt då, precis som du sa, det här med att utvecklare också börjar komma. Hur driftsätter jag min applikation? Att man faktiskt får delat ansvar för driftsättningen. Att bygger du det så ska du kunna köra det också. Och att man tillsammans då kan hjälpas åt det. Att man mer öppnar upp. Och att båda
parterna är ansvariga för projektet. Ja, att man slipper den här att man skyller ifrån sig och skyller på den andra sidan hela tiden. Mm. Och det är väl egentligen det som ligger i grunden för hela det här begreppet. Sen kan man ju hålla på och definiera upp det enligt olika modeller och sådär. Och jag har väl valt någonting som heter CAMS där nere. Det finns en länk till ett inlägg. Det är en typ av försöka definiera upp hur vi ska förklara begreppet DevOps. CAMS då, Culture, Automation, Measurement och Sharing som grundpelare i det här då. Mm. Så, pling. Culture. Det handlar ju helt enkelt om att bryta ner den här väggen och helt enkelt börja jobba tillsammans. Alla ska vara med tidigt i processen. Vi måste ha med oss OPS-personerna även i första mötena och tvärtom, och att man då hela tiden försöker vara öppen mot varandra. Nu när vi pratar om det så här så låter det väldigt mycket som att vi ska göra förändringar i befintliga, men det är principer som man behöver ju kanske eller vill använda vid nystartande också, alltså när man gör något nytt. Alltså i många fall så är det väl så att man har företag som insett att vi skulle behöva kolla på det här. Ja. Och då är det nog kanske inte så att man går in i befintliga projekt och gör det. Utan då börjar man nog i en liten skala med att nu sätter vi ihop den här och den här och den här personen för att skapa oss ett team för att driva det här projektet och kunna. Det hörde vi ju många exempel på där uppe, att det är så man har fått börja och ta ett litet problem först och försöka lösa det. Och hitta det med en grupp där man, alltså det var väldigt viktigt att hitta bra personer för den här gruppen som var villiga, och där handlar det om kulturen att kunna vara villiga att göra det här, och då samtidigt kunde alla i företaget se vad det här kunde ge. För det var ju, nu vet man ju, det är klart att det är lyckostories på sådana här evenemang. Men, och det här låter ju jättelätt, för det är ju jättelätt att förändra en kultur. Eller? Alltså det kan jag tänka mig, att precis som du sa, att det gäller nog att visa liksom de artefakter som man faktiskt bygger upp med det här, och att man då börjar i liten skala för att kunna övertyga både, alltså som managementdelen, de måste ju satsa pengar i det här. Jaja. Alltså det är ju det kanske inget som går ihop sig, och räknar man bara på siffror så kanske det är svårt. Och samtidigt så har du personer som ofta sitter på sin kunskap som börjar bli rädda då. Jaha, ska som utvecklare har, ska OPS-personer komma in och skripta lite av det jag håller på med, och liksom att det är sådana schismer och murar. Men det gäller ju att kunna förändra det tänket helt enkelt. Vi kan väl hoppa till nästa. Någonting som är väldigt viktigt är ju då automation helt enkelt. If you can script it. Det önskar man ju att man själv levde lite mer efter, i och med att jag har suttit och genererat upp massa GitHub-repor nu, och det är inte helt automatiserat. Nej, men det märker jag ju ofta när man sitter och jobbar med iterativa saker. Man har många studenter och ska göra samma sak med varje. Men sen när man har man inte tiden, och då blir det att man sitter där och klipper och klistrar fram och tillbaka. Det handlar ju mycket om, alltså tittar man från OPS-sidan så handlar det ju liksom att helt enkelt börja koda sina konfigurationer så att vi kan versionshantera det, så att vi kan liksom, att man rullar tillbaka. Ja. Det gör ju också att man får, alltså, gör du en manuell inställning av en server och så ska du göra det på fem andra så är det ju inte helt säkert. Du kanske glömmer något steg. Ja. Du något sådär. Har du en skript så får du en helt annan stabilitet i det. Att du vet att det återupprepas varje gång. Och det gör ju också naturligtvis det som vi kanske kommer in ännu mer på i nästa kurs då, Continuous Delivery. Alltså de här med workflows, automatiserade saker. Där man kan upptäcka fel så fort som möjligt. Mm. Går det fel i ett steg så ska vi inte, det ska inte kunna gå vidare i processen. Nej. Utan det ska fångas så fort som möjligt. Vilket också då underlättar för att göra små förändringar hela tiden då, om man har kunnat automatisera. Och egentligen var det här då, det är ju det här begreppet infrastructure as code, om vi tittar utifrån systemadministrationshållet då. Att vi helt enkelt behandlar vår infrastruktur som kod och att vi inte ska ha dokument som visar hur man ska klicka igenom och ställa in eller sådana saker, utan man faktiskt skulle kunna köra
bygga hela sin infrastruktur, konfigurera sina servrar genom att exekvera kod. Men även kunna testa den med automatik och där också använda principer som precis, har funnits länge. Precis, då plockar man ju ner egentligen det här testdrivet utvecklande att vi ska vi skriva ett skript som sätter upp en webbserver enligt vissa konfigurationer som vi har, så ska vi också kunna testa det, att den faktiskt kommer upp den ner där den svarar på det sättet som precis. Vi tänker oss, så att vi får en validering för att det faktiskt funkar. Ja, där kan du sätta upp mycket tester kring säkerhet och allt möjligt som testar de olika, att ja, det ska bara svara på det ska svara på, inget annat. Och i och med att vi då jobbar med kod så har vi ju enklare att göra det. Mm. Och det hjälper oss kanske, de här verktygen som vi ska titta på i den här kursen då, att det finns ett sånt tänk i hur de används och hur man kan jobba med det. Vi ska också kunna mäta allting att vi tänker på det här, och det kommer ju in på monitorering och metrics som vi egentligen pratade i då, att vi hela tiden ska kunna mäta våra system, hur systemen används, hur användare använder dem, hur optimerade de är och sådär, och utifrån det här kunna dra lärdom, att vi får en bättre feedback på hur våra system fungerar. Vi får enklare, alltså om jag som utvecklare är ansvarig för något och sitter, så ska jag ju tydligt få ett fel om det inte funkar. Att det är inte bara så att det är ops-personerna som sitter på metricsen och liksom skickar det via management. Ja, och väljer vilken information de delar med sig av. Ja, precis. Utan det ska gå väldigt fort tillbaka till mig, så att även jag som utvecklare då har tillgång till den här, och att det är tydligt vad som går. Så att man liksom även är med då som utvecklare, att man inte bara kastar över sin kod, utan att man faktiskt är med och känner sig ansvarig för det. Ja, och det här, precis. Här även i produktion då. Det här är ju bra, för här kan vi ju då hitta vem vi ska skylla på, men det är ju precis tvärtom. Nej, precis. Alltså det är ju en väldigt viktig punkt att man har ett sån kultur där share, det inte blame. Ja, man delar don't på. Blame. Nej. Att det finns att visst alla kan göra fel. Ja. Och fel kan bli väldigt allvarliga, ja, som sagt, men att där finns en tanke kring det här med kultur också, att man ska ha en öppenhet och inte något beskyllningssystem. Nej. Vilket säkert också är lättare sagt. Men det var många som tog upp det också på den konferensen. Ja. Just att sluta skylla på varandra var en stor och rätt så svår grej att komma ifrån. Alltså har man de här silosarna så är det ju ett vi och dem. Ja. Det, och då är det vet vi ju alla som har hamnat i en sån situation hur lätt det är att skylla på dem. Ja. För att rädda sitt eget skinn, så att säga. Monitorering kommer vi ju tillbaka till. Continuous monitorering eller vad kontinuerlig övervakning. Ja, så blir det. Det blev lite svengelska där. Det kan vara min. Ja, precis. Så. Ja. Sharing också är ett viktigt, alltså som vi tänker, open source är ju alla säkert medvetna om vad det gäller liksom mjukvaror och så. Mm. Det, många tycker jag pratar om det här intern och open source. Mm. Att vi även delar kod över projekt och att allt ska vara öppet, så att du som utvecklare, som mob, som vad som helst egentligen kan komma åt den koden vi faktiskt jobbar med. Och det är väldigt många som jobbar med pull request delar där folk kan gå in och göra förslag på förändringar som faktiskt på något sätt påverkar någon annan del i systemet, och att man har en helt öppen så. Ja. Det handlar ju också om att ge ansvar till varandra och våga lita på varandra. Jag har skrivit att give the devs root access. Mm. Alltså att man har en, det tror jag inte så många OBS-personer skulle vilja. Nej, det är nog väldigt. Så det är väl kanske en liten sån utmanande grej, men på något sätt så handlar det ju om att få in. Men man ska väl vara så pass trygg med den miljö man har skapat att oavsett om man har root access så ska du inte, alltså det du ställer till med ska inte påverka det stora hela på något sätt, utan man ska vara så trygg med det man har skapat att man kan göra det, och då blir det ju lättare att börja dela med sig. Mm. Att man litar på det som man har byggt oavsett om man är från OPS eller DEV, att det här är okej att visa öppet utåt. Precis. Sen så tror jag, alltså det är inte så här, DevOps är ju inget, du köper ju inte
Du köper ju inte ett paket DevOps och lägger in, utan det här är ju någonting, och det märker man ju när man pratar med olika företag, att ja, men vi gör på det sättet för det passar oss, och vi jobbar så här. Så, och det handlar ju om att man inom företagskulturen också har någon slags experimentlusta. Mm. Att man vågar ta stegen, att man vågar satsa lite pengar. Man måste våga göra fel att det här, liksom, för att kunna utöva. För det kommer inte finnas ett recept för alla företag. Det kommer ju ta tid innan man ser, får valuta för det man investerar. Både i tid och i pengar. Mm. Så kanske det tar ett tag. Men man måste ju också se, alla kan ju se nyttan med det. Alltså den sluten färdiga produkten. Och det är ju också med öppenheten att man ska kunna göra det också. Att de metrics som finns, att det även kan vara en positiv feedback. Ja. Så att säga. Och när det gäller metrics, att kunna använda det också för att förebygga problem som skulle kunna uppstå. Jag menar, nu var det på förra sliden i för sig. Samtidigt så känns väl det här som en ganska, nu har jag gjort en jätteful tabell. Vi såg egentligen en slide när vi var på den här, det var väl Red Hat, någon cool snubbe därifrån som hade, och den var ju jättefin med massa coola bilder och så. Nu blev det lite tidsbrist här och lite, jag är lite grå och tråkig av mig ibland. Så, men vad den, alltså det här försöker ju på något sätt visa någon slags utveckling, när vi både tittar på utvecklingsprocesser, applikationsarkitekturer, hur vi deployar det och hur vi bygger infrastruktur och sånt där. Och förhoppningsvis så känner ni väl igen mycket av det här, att det har liksom har pratats om i kurser, både det historiska och hur det egentligen bygger fram då, att vi har gått från vattenfallsmodell. Precis. Vi har börjat jobba med agila metoder och kanske DevOps blir ytterligare en som då egentligen har väl i många fall en agil tänkesätt, även om det är en liten sanning med modifikation, men att det finns egentligen inom den sfären, att det inte är egentligen en yrkestitel eller en produkt man köper, utan att det är ett mindset, ett tänkesätt och så. Ja, men det är en utvecklingsprocess liksom, precis som Vattenfall och Agile och Lean. Och vi har ju pratat om, vi har gått från monolitiska via lagrade arkitekturer, och vi pratade om microservices som jag hoppas ni har lite koll på vad det är, vilket på något sätt är en naturlig utveckling och som nästan kräver någon slags DevOps-tänk. Vi har containrar då med docker och sånt här för att kunna maximera det och kunna tänka microservice och sådana saker. Och vi har gått från datacenter och från hostade servrar till en cloud-miljö. Där då sista raden på något sätt sammanfattar väl lite vad man tycker man är idag då. Och jag tror att företagen, de är nog rätt så spridda här. De kanske har kommit till en entire men kör med fysiskt, eller de blandar nog lite ifrån den här. Ja, absolut, det är ju så. Sen är väl såklart att den sista linjen är väl kanske lite som vi tycker är intressant. Sen är det ju inte, det här är ju en väldigt förenklad bild. Liksom. Så är det ju. Det kan ju kännas ibland lite hypigt att prata DevOps och microservices och sådär, men... Men på något sätt är det ju begrepp som ni har haft med er och kanske kan ni förstå den här utvecklingen så att säga. Ja, det finns ju betydligt mer att prata om det här. Jag tänkte inte bli så mycket mer. Jag tänkte väl inte prata så, men det är någonting som pratas väldigt mycket om nu är ju att oj, men vi har ju glömt bort säkerheten i den här delen. Och då har det faktiskt bildats nästan som en rörelse som man kallar DevSecOps, där säkerheten också, man måste få in det mindsetet att alla är liksom ansvarig för att tänka säkerhet hela tiden. Det blir så lätt i de här fallen att vi måste nya features, det ska gå så snabbt. Vi måste få ut 1000 features i produktion per dag i vårt automatiska system. Och på något sätt så, för att det ska bli enklare att jobba, så trillar alltid säkerheten. Säkerhet är alltid jobbigt och det tar tid och det krånglar till saker och ting. Ja, det kanske jag inte kan använda det senaste för det har inte hunnit utvärderas än. Precis. Att det har blivit som det står där, en roadblock. Liksom. Att det ska gå, koden ska gå till någon som granskar det för säkerhet, och då blir det ju en vattenfallsmodell igen. Den måste passera där, en manuell process. För att det här ska funka så måste ju nästan det vara en kulturförändring här med att alla börjar tänka säkerhet. Mm. Så
Så att man i alla fall är medveten om de valen man gör. Ja, sen även att man börjar titta på hur man kan automatisera säkerhet ja. Och liksom sådana saker. Ja, vi såg ju några, det var ju någon som presenterade ju väldigt produktpresentationer där. Men det fick jag ändå tänka till lite på hur man använder pakethanterare och de versionerna som när det uppdateras. Det är någon som går igenom dem där och kollar. Men då finns det ju faktiskt lite system för att validera och kontrollera. Ja, oftast handlar det ju bara om kunskapen man inte har. Och det vet jag, det tjatade vi om i serverbaserade kursen. Ja. Liksom att det är ens förbannade skyldighet egentligen att ha lite koll på hur som man inte... För det är så oerhört lätt, alltså med ansvar. Man får helt plötsligt den koden. Det är ju många företag som har en som gimmick att när en nyanställd kommer så ska man första dagen... Få kod i produktion så att säga. Och då inser man ju att hur mycket tok man kan ställa till. Du kör in en node-modul som du inte har full kontroll på. Nej. Den går in i produktion och hamnar på produktionsserver ganska lätt. Utan om man då inte har någon tidig trigger som kanske kör, kolla upp om den har kända säkerhetsfel eller att det finns nyare versioner eller vad det nu kan vara. Ska vi köra en bensträcka? Nej, eller för vi har en punkt kvar. The DevOps role. Ja. Lite rollen där också. Alltså, Nej. Tillbaka. Tillbaka, pojk. Den här kursen, vad heter den? Configuration Management for DevOps. Vilket gör att man kan ju tänka att DevOps är någon slags roll. Ja. Alltså en yrkesroll. Och det blir man ju ganska uthängd om man säger. Liksom. Ja. Nu är det ju så att det finns ju annonser där du är DevOps engineer bla bla bla. Och jag har sett i mycket senare diskussion här nu att alltså det är kanske inte så dumt att man säger det, för då förstår man precis vad det handlar om. Man vill istället för att skriva en release manager eller liksom vad man nu vill alltså på något sätt. Så där kan man väl ha lite, men på något sätt så är det ju inte en yrkesroll, det är ju ett mindset eller något så. Som man egentligen ska fundera på. Varför titeln på den här kursen kan ju uppfattas lite. Man kan ju tolka det på flera sätt, men vi kanske ska döpa om den. Det kan bli så. Ja. Sen också det vi var inne på. Jaha, när ni kommer ut nu då och får jobb kanske efter examen här då. Hur ser det ut på företag? Och jag skulle ju tro att tittar man... Fortfarande så är det väl en del av säkert att talas om de vill ha de här processen, men det är ju en väldig omställning. Det kan vara ett team som jobbar på det här sättet med vissa funktioner eller med vissa någon applikation eller något sånt där. Men... Så det får man ju absolut vara medveten om och samtidigt så kan det väl vara ganska bra att ha det här mindsetet och kunna påverka företag och komma med nya idéer och hur man faktiskt och när de söker saker. Kanske en DevOps engineer så kanske det handlar om att de vill ha en nyckelperson. För det pratades också rätt mycket om att man behöver en person som brinner lite extra för det här som kan hjälpa nästan till som en och brygga mellan de här olika och hjälpa till i början. Och det kanske är den personen man söker då för att kunna. Sen tror jag att det kanske är dumt att ta någon helt ny utifrån som ska göra allt det där jobbet. Det behöver nog komma lite mer inifrån. Alltså det måste ju finnas en inre vilja att göra det här. Ja. Så, är det. Ja. Så det var väl lite flummigt om DevOps i alla fall. Men det är lite flummigt. Ja. Som sagt, nu tog vi en definition som vi hittar här. Lite, alltså det finns andra som har delat upp det i andra punkter. Jag tror den här Phoenix Project, där pratar de om tre olika steg för det här. Eller the three way. Som den här bilden som den här boken handlar om hur de definierar det här och så det finns många som tycker mycket om det här men ja, huvudsaken är väl att få med sig själva mindsetet och att det är på något sätt vad det är en reaktion emot och vilka problem man vill lösa helt enkelt. Så nu kan du få ta din bensträckare. Vad ska vi köra där? 10 minuter? Ja, vi kör 10 minuter. Ja. Hej hej.
And we're back. Yes. Ja. Då ska vi se. Vi tänkte väl fortsätta flumma lite. Mm. Och den här gången ska vi göra det om configuration management begreppet. Mm. Och här var ju en god wall of text. Det är ju sådär, när det är ett svårt begrepp så är Wikipedia jäkligt bra att ha. Så den definitionen där är väl tagen direkt från Wikipedia. Och vad man kan säga om det här begreppet är väl att det som vi sa lite, det, när man pratar mjukvaruutveckling traditionellt och har gjort det i flera år, så finns ju det som ett begrepp, ja, där. När vi pratar med våra kollegor och säger att vi ska ha en kurs i det där, så säger de ju att det har de ju redan som del i sina kurser. Mm. Men vi menar väl inte riktigt samma sak så, eller ja, det gör vi väl rent definitionsmässigt, men vi har väl lite annat fokus. Och egentligen så handlar det väl lite kortfattat, ja, vi har ett slags system som vi har massa processer för, och det gäller att kunna underhålla det och hålla det consistency. Mm. Vad är det svenska ordet för det? Ja, ni förstår. Hålla det stabilt helt enkelt, ja, med avseende på prestanda, hur det fungerar, dess olika requirements och sådana saker. Att helt enkelt kunna ha något typ av hanteringssystem för det. Mm. Helt enkelt, ja, kunna hantera förändringar i ett system, i komplexa system, under dess livslängd, som egentligen är hur långt som helst. Mm. Det här är någonting, själva begreppet kommer egentligen från militären, där man har väldigt mycket komplexa system, som där det inte får gå fel, och där man måste verkligen hålla koll på alla delar, och att inget börjar bli instabilt helt enkelt. Så där har man ju jobbat mycket med de här delarna. När vi tittar på IT-sektorn så har man ju det här ITIL, eller hur vi nu uttalar det. ITIL, ja. Och du tänkte väl hålla en föreläsning om det? Ja, precis. Jag började faktiskt på det när jag hade programmet IT-tekniker innan det här programmet försvann. Men det var mycket dokument då. Alltså det där är ju någon slags guidance eller guidning för IT-organisationer, ja, som är... Det är väl en jädra massa olika volymer med tråkig dokumentation kring... Det handlar mycket om dokumentation och systemen. Ja. Och inte sådär jätteagilt tänk. Men när man pratar configuration management i ett bredare sammanhang, så dyker det där upp ibland. Mm. Och är då som någon slags del för det där. Mm. Så egentligen, ja, vi ska kunna hantera förändringar som kan hända i vårt projekt. Som jag vet var du vi ska kunna dig. Hålla koll på hur våra system utvecklas, hur våra applikationer växer och sådana saker. Hur vi kommer tillbaka till en speciell status i systemet och hur det har utvecklats helt enkelt. Vi ska också kunna hantera hur samarbetet mellan våra team är, alltså hur kommunikationen sker och så. Och då är det ju naturligtvis så att man tänker, ja, men det där gör vi. Vi har ju versionshantering. Självklart. Och i mångt och mycket så sätts det nästan ett lika med tecken när man pratar om mjukvaruutveckling, att ja, men versionshantera kod helt enkelt. Ja. Vi kan göra rollbacks, vi kan se utveckling, vi kan se förändringar. Vi kan kommunicera via det, via meddelande hur vi committar olika saker och så. Men vi i den här kursen, alltså versionshantering, det vet ni vad det är. Ni har jobbat med Git sedan dag ett egentligen, ja, och GitHub och sådana saker. Det finns ju naturligtvis med i det här också nu när vi börjar liksom koda infrastruktur och sådana saker. Men det handlar ju också om att när vi tänker på de här, att vi ska kunna, ja, helt enkelt reproducera miljöer, att vi ska kunna återskapa servrar, vi ska kunna slå ihjäl servrar och återskapa dem, vi ska kunna helt enkelt egentligen kunna automatiserat köra igång vår infrastruktur alla de. Man måste även matcha liksom, okej, nu har vi den här kodbasen av vår applikation, den är version och sen har vi vår infrastruktur, att de på något sätt ihopplockar också. När vi vill gå tillbaka en version så gör vi det på båda sidorna så att säga, så att vi får rätt. Ja, och att vi kan hålla egentligen samma system både i utveckling, i testning, i staging och vad det nu är, så vi inte sitter med olika miljödelar eller där det skiljer sig olika, för det kommer ju ge oss problem.
Och mångt och mycket med det här handlar ju, ja, som vi sa, infrastructure as code är ju en viktig, alltså vi börjar behandla det som kod, vi börjar använda tekniker för att spåra förändringar och spåra saker i kod helt enkelt. Ja, jag tror vi hoppar vidare det. Så det är ju lite det vi kommer fokusera det här, att vi helt enkelt ska börja skriva kod som beskriver egentligen status för en maskin. Den här maskinen har den här rollen, den ska fungera så med de här konfigurationerna, med de här inställningarna. Och går något åt skogen så ska vi på egentligen på ett par sekunder kunna kasta den och skapa om den, och då ska det funka likadant helt enkelt. Lite kan man ju säga att ni har gjort det, kan man när ni beskrivit en docker-container. Alltså det är ju inte en definition, för så här ska den här vara. Alltså docker-compose ju... är ju egentligen ganska likt de här verktygen vi kommer jobba här, fast den är speciellt för docker-container helt enkelt. Men där har man ju, det är ju en YAML-fil, det är ju egentligen något slags kodmässigt kan man ju säga som man kan skapa utifrån. Det vi inte pratade så mycket om där kan man få lite problem som vi gjorde sist, där vi kanske valde att köra massa grejer och installationer för att skapa upp på container. Mm. Problemet då är att då kan den ju förändras. Det kanske är så att du har satt att du minskar den här versionen, så ändras en version av någonting och då drar den hem det. Mm. Man vill ju ha en mer... att vi verkligen vet att vår konfiguration är precis den här och inget annat. Så att det ska funka även om vi kör igång den om 5 år eller imorgon, så är det samma miljö vi får. Och det handlar ju egentligen, dels så får vi ju koden som en dokumentation då, att man nästan försöker undvika att dokumentera saker. Det bästa som finns, det är ju, jag kan väl säga att vi har väl projekt nära oss där vi sitter och har ett Word-dokument hur vi manuellt installerar saker och ting. För att få den här servern att göra. Och det är ju ingen som vågar göra det där egentligen. Nej. För det, man vet att har man ett dokument på 20 sidor. Där du ska installera version 1.3 av det pluginet. Ja. Och så alltså det kommer ju gå fel. Mm. Hade man haft ett skript som körde det där. Så hade ju säkerheten ökat betydligt. För att man kunna vilja göra förändringar. Och kunna drifta det på andra sätt. Och sådana saker. Och egentligen, alltså det är ju egentligen mycket det kommer handla för, och vi kommer ju titta på verktyg i den här kursen för sådana här saker. Vi kommer väl fokusera omkring egentligen verktygen Chef, Ansible och Puppet, där ni då, det finns naturligtvis flera och det kan vara lite svårt ibland, ja men hur skiljer Chef sig ifrån Docker Compose som vi har jobbat med? Skiljer det sig från OpenStack Heat som egentligen, ni har ju jobbat med OpenStack också i bakgrunden där, så finns det någonting som heter Heat som skapar upp infrastrukturen för molnet och sånt där. Och det är väl lite sånt jag ska försöka titta på till nästa föreläsning, att försöka särskilja dem lite mer konkret där. De olika man kan ju använda det för olika saker. Alltså, det som vi pratar om här är ju kanske att skapa upp miljön för att drifta vår kodbas, det är det vi vill göra. Men man kan ju använda Ansible, det gör ju Stefan, för att skapa hela vår OpenStack-miljö. Mm. Så att om man söker på OpenStack och Ansible, då kommer du få massa skript säkert för, eller Ansible-konfiguration, för att skapa OpenStack-miljön. Men vi vill ju kanske skapa saker inuti en OpenStack-miljö, för att det är där vi ska köra våra... Och där blir det ju lite liknande Docker Compose. Men det kan vara lite konfunderat, alltså man kan bli konfunderad säkert, när ska jag använda det, var ska jag använda det? Ja, precis. Och som sagt, det här är olika verktyg också, så det finns ju lite för- och nackdelar, de har lite olika sätt att göra det. Chef till exempel är väl Ruby-baserat och använder en master och en och noder som kom. Ansible kör YAML tror jag väl, och Python, och använder SSH mellan så att du egentligen inte behöver installera en master och sådana. Nej, du har nycklar bara. Så du... Och så vidare. Så det finns ju lite olika varianter. Och det finns ju fler sådana här verktyg. Så, men och vi får ju titta på fler under uppgiften också antar jag. Alltså det kan man ju få göra. Jag tror vi har valt de här tre eftersom de är vanliga. Så gör man en liten utvärdering om hur de skiljer sig och sådana för. Som är tänkt för just sådana här infrastructure as code. Del. Alltså, till nästa föreläsning kommer vi väl titta lite mer på
på den delen. Mm. Hur som helst, det är ju... Det låter ju fint det här. Mm. Infrastructure IOC har jag skrivit där. IAC borde det vara. Jag blev lite funderad vad jag menar om. Jag menar något annat. Så, pratar man med Stefan som sagt, så Ansibel, om man tänker, ja men då ska allt funka. Det gör det ju inte alltid. Nej. Så, nu ska vi se, då ligger du redan före mig. Så ska vi vara. Ja, precis. Jag tänkte för tusen. Där har jag skrivit IOC på båda nämligen. Ja, hur som helst. Men vad boken tar upp också är ju lite, alltså det finns lite utmaningar för det här. Och saker som man vill undvika med det här, som är ganska lätt att göra fel om vi till exempel har en manuell hantering och som egentligen då Infrastructure as Code ska råda bot på. Där har man lite olika begrepp för det här som är vanliga i miljön när det plötsligt börjar bli så mycket maskiner att man inte kan hålla reda på det. Nej. Vi har server sprawl till exempel. Det kan ju bli ganska vanligt när vi har en molnmiljö. Att oj, det är så jäkla lätt att skapa maskiner, så ja men jag testar lite där och så får den stå och snurra och så testar jag lite där och sen så har man ingen riktig backup på vilka servrar som finns, vilka som används, och då hamnar man i den här klassiska att vi har servrar som vi inte vågar plocka ner för vi vet inte riktigt vad de gör. Är de beroende av, är ju någon beroende av just den servern? Det har säkert alla hört talas om man går till ett företag eller en IT-drift, att det finns alltid någon server i något hörn som ingen vågar stänga ner. Och sen så när man väl vågar det så tar det ett par veckor, så är det någon som har något konstigt fel som förmodligen berodde på den servern. Och sånt där vill man ju naturligtvis undvika. Ja. Och har man en automatiserad konfigurering på det där så minimerar man ju de problemen. Ja. Ett jätteviktigt begrepp och som man pratar mycket om är någonting som man kallar för configuration drift. Helt enkelt att oavsett om vi jobbar och konfigurerar och vi har våra manualer för det, så över tid så kommer olika servrar som borde ha samma roll att skilja sig. Det kommer smyga in sig skillnader i dem, vilket gör att applikation A inte funkar så bra på server 13. Men server 13 borde vara likadan som server 12, så att säga. Och det blir oftast det när man gör manuella fix. Man ska in, precis, och peta, ja men jag SSH-ar in till den där servern och fixar och till den där uppdateringen eller vad det nu kan vara. Man behöver få ut en feature snabbt och man hinner bara uppdatera några av servrarna med nya ramverket och sen kör några av dem med något gammal och helt plötsligt så har man en drift där. Och så vidare och så vidare. Man har olika folk som har lärt sig på olika sätt att konfigurera. Så om du loggar in på det och ska installera vad det nu kan vara ett paket, så gör du på ett sätt och sen så gör jag samma sak på en annan och gör på ett annat sätt, och helt plötsligt så har man olikheter där. Ja. Vilket man då naturligtvis undviker om vi har ett skript som gör allt det här som vi versionshanterar, som vi båda delar. Det borde vara förbjudet att använda SSH emot en maskin och göra någonting. Precis. Det är väl många som säger det, att man ska aldrig SSH in till en maskin så att säga för att göra. Och det är vi väl lite vana vid med här. Det har men det går fortare tycker man än att trycka ut en ny konfiguration förmodligen. Ja. Men börjar man då versionshantera det här så att vi sitter med samma repo och att vi gör pull request och sådana saker på hur webbservern med Apache och WordPress ska se ut, så har vi ju en och samma kodbas att utgå från. Mycket med optimering och performance fix och sånt där som man går in och fixar på. Så configuration drift är ett vanligt begrepp som man vill undvika och som man vill minimera med hjälp av de här delarna. En annan, det blir vad oftast configuration drift gör, är att man får någonting som kallas för en snowflake server. Alltså en server som är unik på något sätt, den är en snöflinga. Vilket då inte gör, den går inte att replikera, återskapa helt enkelt. Vilket i nästan alla fall leder till att man får en väldigt instabil infrastruktur. Det är lite som vi har med Corespress nu. Ja, nu nämnde du vilken server det var. Corespress är en jättebra Snowflake-server om vi säger så. I och för sig så har vi ju bara en server på den, men där har vi har inte automatiserat det, nej. Nej, det var många år sedan den sattes upp. Ja. Så det är också ett begrepp som tas upp, som man bör känna till, som man pratar mycket om, som man vill undvika då naturligtvis.
Sen så är det ju så här, alltså så är det väl lite när man kör typ Vagrant eller Docker för första gången. Det rabblar på och det automatiseras och man vet inte riktigt vad som händer. Tänk om du kör ett skript som genererar upp hela LNUs infrastruktur om och om igen. Det är klart att det finns en viss rädsla för det här med automation. Och det är otroligt kraftfullt, du kan göra så mycket med så lite. Liksom. Vilket gör att man ibland går vad man kallar, vad heter det? Left to right eller vad det kallas. Man börjar med lite automation och sen så har man manuella steg i vissa delar och det där man klarar egentligen inte av. Vilket naturligtvis i slutändan leder till en configuration drift och så, sådana saker. Sen så finns det ju alltid saker som kan hända. Ja, men vi har hårdvara vi jobbar med och processer som startar om sig och fel och sånt där som naturligtvis är svår att hantera. Men i ett bra system för det här så ska man ju då kunna monitorera det, inse det, slå ihjäl servern, ta bort den, skapa om den och att den är liksom i, man får in den i den statusen den ska ha hela tiden. Tack vare att man har en automatisk process och att man har kod som gör det här så att vi inte behöver logga in och ladda ner och köra apt-get och allt vad det nu kan vara, va? Och sådana saker, utan att vi har en automatisering på det. Och det leder väl egentligen fram till vad, precis vad är det vi vill uppnå. Jo, men det handlar mycket om att kunna ta bort och bygga om system. Det finns ett ganska bra uttryck, treat your servers as cattle, not pets. Det är ju ganska vanligt att vi namnger våra servrar. De heter Voyager och lalala och sen så är man in och pillar på dem och sådär. Sen har man olika webbservrar som egentligen borde se likadana ut, men det där är Lisa och det där är Pelle och liksom någon håller på och sådär. Men att de har ju inga känslor så de blir ju inte ledsna om man slår ihjäl dem och skapar om dem. Web 423. Ja, nej men ja. Så det är väl lite det steget det handlar också om, att liksom, nej men man ska kunna slå ihjäl servrar och bygga om dem och hantera dem liksom som boskap mer än husdjur helt enkelt. Vi kommer prata om templates och patterns för hur servrar ska se ut. Vi har varit inne på det att man kanske skaffar olika roller. Man pratar mycket om det i sådana här tools. Att man har olika roles som man definierar. Att man har en Apache. Man har en Nginx. Man template har en, liksom. Ja, precis. Och att hela tiden systemen blir konsistent med hjälp att man använder och tänker kring sådana här saker. Man bygger ju playbooks och det är helt olika saker med olika verktyg. Och sådana saker. Som sagt, det är ju lite hela DevOps-tanken och det vi pratade om där. Det handlar om saker kan bli skriptade så ska vi kunna skripta dem. Vi jobbar med definitionsfiler. Vi kommer lite in på det i nästa föreläsning där. Och också de här verktygen, att det oftast finns någon slags inbyggd testbarhet i det också. Att när vi på något sätt producerar en sån här playbook eller någonting så bör vi ju också ha test till det här som faktiskt kollar att maskinen gick upp och snurrar och att vi från början vet att allt har gått bra. Så att vi inte tror att vi har någonting, en fungerande infrastruktur som sen faktiskt vi upptäcker att det var bara två av de här fyra servrarna som gick upp, vilket gör att trafiken inte riktigt funkar som den ska. Nu var vi ju framme egentligen vid slutet. Det var en liten snabba allmän om det här. Egentligen det som var kring den här configuration management, det är taget från första kapitlet i den här boken. För ytterligare liksom kompletteringar eller att man tyckte det var inte riktigt hängde med på allt så rekommenderar jag att ta tag i och lösa första kapitlet till nästa gång i alla fall, eller under den här veckan. Jag har slängt på två stycken artiklar där också, varav den första, Infrastructure as Code, The Engine of DevOps, sammanfattar lite egentligen vad vi har pratat om här. Den tycker jag absolut att man ska läsa igenom. Sen slängde jag på också 2017 State of DevOps Report. Det är pappet som ger ut. Man måste registrera sig för att få den där. Jag vet inte tusan om det var så.
Det är inget som är jättekul att läsa och inget vi kräver heller. Många hänvisar till den. Den är mycket sådär, titta på siffror, hur många företag jobbar på det här sättet och hur utvecklas. De vill ju verkligen trycka på hur bra DevOps är. Ja. Och se fördelarna man kan få med. Men jag slängde upp länken till den, för det pratas mycket om den från olika håll när man börjar titta i de här communityna. Att det är liksom någon slags branschrapporter. Men ladda ner den och glo igenom lite sådär. Men det är inget som kommer på tentan, som vi brukar säga kanske. Nu hade jag inte den, men den hade vi på kursensidan. Ja, eller har vi den? Vilken? Det här Linux Learning Objectet vi pratade om. Under lecture så kommer ju föreläsningen upp här alldeles strax. Just det. Där har vi de här och sen har vi Learning Object Linux. Titt. Det är en vanlig. Det är ju en massa video som förklarar. Kommer jag inte ihåg om jag pratar svenska eller engelska. Jag tror jag pratar svenska. Jag tror det med. Nej, just, sätt inte igång det. Där jag har någon mutat ljudet. Ja, precis. den går igenom, jag borde lite, alltså det här är ju egentligen för 031, men ja. Den går igenom hur du jobbar med terminal och de olika texteditor som finns där. Jag ger lite ytterligare resurser, går vi igenom package management och sånt där. Ni har lite koll på det här sedan tidigare. Mm. Bash scripting kan väl vara vettigt om man känner sig lite rostig på det. Och så vidare och så vidare. Så det är liksom en liten, ni som har koll på det behöver ju inte titta så mycket på det, men den finns där i alla fall. Precis, där har du någon liten övningsuppgift också om man känner för det. Ja, det var inte mycket då. Men det var ett gott försök. Mm, någonting var det. Ja, så det kan man väl pyssla lite med under den här veckan. Och det är ju helt okej att läsa igenom, men som sagt var beredda på att det kan ske lite förändringar i uppgiften. Den här görs ju individuellt, alltså inte i grupp. Det är viktigt att tänka på. Ja, har vi något mer? Var det där vi var? Nej, det var det väl inte, va? En sista GIF, ja. Har vi alltid, eller jag alltid. Så vi säger väl tack och adjö för den här gången, så kommer vi tillbaka nästa vecka och prata lite mer om olika saker. Vi syns om en vecka. Kapitel 2, 3 och 4 tror jag det är, boken kommer vi koncentrera sig på, så vill man tjuvkika där så varsågod. Ja, just det. Ha det bra. Hej. Hej.